tungt för alla. Folk börjar grina till och med. Vad tänker du? Ja, jag är mest chockad, kan man säga så. Du har inte känt så att det har varit på väg och gått dåligt? Jag kände på mig faktiskt, ja, men det här gick jättefort. Jag tänkte kanske någon gång efter semester kommer det bli något sånt. Ja. Men jag tänkte på varsel mest då, inte att det ska läggas ner helt. Ja, det var en dyster stämning bland personalen som gick hem från Ericsson i Hudiksvall idag med beskedet att fabriken läggs ner. 318 anställda berörs, varav drygt 200 kollektivanslutna. Det har naturligtvis varit en oerhört tung dag idag där vi har givit besked till de anställda i Hudiksvall och i Kista om att vi kommer att inleda förhandlingar och diskussioner med de fackliga organisationerna om en avveckling utav verksamheten i Hudiksvall och i Kista, Stockholm. I Kista handlar det om 36 tjänster som försvinner. Enligt företaget har fabriken i Hudiksvall som tillverkar fiberkabel brottats med lönsamhetsproblem under de senaste 5 åren och konkurrensen från Asien har blivit för stor. Vad har ni gjort för att försöka förbättra de här lönsamhetsproblemen? Vi har under de senaste 5 åren försökt väldigt intensivt att försöka hitta någon annan ägare till verksamheten som var villig att ta över den här på ett bra sätt. Och dessvärre så har vi inte lyckats med det. Det är mer eller mindre en tragedi för Hudiksvall, tycker jag. Jag menar, vi har ju alldeles nyligen haft Hiab och varsla 100 stycken och så nu kommer 320 stycken till ungefär som går ut och ska ställa sig i samma arbetslöshetskö. Det är klart att det är för Hudiksvall som ort är det ju fruktansvärt. I kväll samlas bland andra kommunledningen, Arbetsförmedlingen och Länsstyrelsen tillsammans med Ericsson i ett krismöte. Vi samlar alla som har ett engagemang. Ericssons folk är också kvar ikväll och vi kommer att ha ett samtal där och fortsätta den här diskussionen. Och jag har idag vid lunchtid haft ett samtal med Näringsdepartementet. Och vi kommer att skicka en delegation dit i slutet av den här veckan eller i början på nästa vecka. För att vi har haft alldeles för många varsel i den här kommunen under det senaste året nu. Vad är viktigast nu? Och tänka på de 318 anställda som har fått det beskedet klockan 15. Just nu så känner man ju lite tomhet och det är svårt att säga var man kan hamna. Men det är klart att vi måste ju se till att få fram hyggliga paket till våra medlemmar så att de kan komma i någorlunda på god fot när man går ut i arbetslösheten sen. Så är det ju. Det är sorgligt för hela Hudiksvall. Många som drabbas nu.